Unikum. Jobbar du i förskolan? Ska du lära dig att använda Unikum? Kolla hit. Jag har Unikums webbutbildning. Se exempel. Vi kommer dokumentera barnens utveckling och lärande. Följa upp vår verksamhet genom reflektion och analys. Och få vårdnadshavarna delaktiga i hela processen, särskilt i utvecklingsavtalet. Vi förklarar. Skolbanken kan pedagoger dela planeringar och samtalsmallar med varandra. Idén är alltså att alla delar med sig av sina idéer och i utbyte får tillgång till andras material. Vi testar om du vill med. Det här blir kul. Kom igen, nu kör vi.